promise me, DMX, dog. Hey, har ni suttit här länge? Vem fan är det som är? Vem fan är det som är, man? Nice cue. Nej, jag... Min E, jag såg ju minion, eller? Ja, det är jobbigt. Oh. Det är tjock. Nu kanske... Fan! Skiter med jag gör det sexigt. Vi hotboxar i en vit Bentley ut i minus 15. Det blir ändå svettigt. Vita byxor, inga ränder. Bra rutiner, vita tänder. Mm. Det där var också enligt textbok. Bra tag. Jag kommer faktiskt hit, ja. Oj. Jag du överlever. Tror inte jag borde överleva det här, nej. Tjena. Chewbacca. Jag kommer. Haha, jag skojar draken. Nej, så jag fan ultar mig. Vad har du köpt för att? Jaha. Ska du gå halleluja? Halleluja. Ska du hosta eller? Jag ska på vårbal. Jag ska dansa så här. Jag ska vals. Jag har du haft jordbävning i ditt hem? Ja, shit, och grejer. Janne bor i Turkiet. Janne. Du har tre tavlor på golvet. Det är som att det är art museum där. Kom hem och titta på dem. Oh, Kevin Ebner. Kevin Ebner. Ska ni starta eller vad är det som händer? What the fuck? Nej, det är bra, tack! Va? Det är break! SMM! Alltså, jag mutar fucking Janne snart, alltså. Vad händer? Why you bully me? You fucking bitch, why you bully me, everyone asking? Like... Vad fuck är det för soundboard? Alltså, jag mutar fucking Janne snart, alltså. Va? Det sitter nya uppdateringen på disk. Är vart? Under lägg på. Nice. Va? Vet du vem det är, eller? Det är Simon. Nice. Nej, det är bra, tack! Jag trodde det var allt och så det var inte Vad är det? Vad fuck är det? Kevin, high five. Fuck me. Why you bully me? Spray! You fucking bitch, why you bully me? Everyone asking. Alltså, jag mutar fucking Janne snart, alltså. Vad gör ni? Hallå, ska vi spela, eller? Vi behöver en sjätte. What are you talking about? Varför är mitt namn blött? Ja, är det så man skriver? Holy shit, du är... Look, searching for jungle. Men alla skriver ju som dig. Ja. Ja, om du inte swishar mig, det är det efter blir. Jag kommer swisha, men jag har inga pengar för tillfället. Jag får nästa lön. Jobbar du? Nej. Nej. Om 10 år. Ja, men jag kan swisha nästa lön jag får. Nej, det blir paket taget 10 lax. Det stod att han deslina. Jo, han deslina. Och ja, han är han bög. Vi ska dra till Kolmården, Dennis, om man. Kolmården? Ja. Ja, det räcker att du åker och besöker mig här i Stockholm. Jag är ju apa. Du har inte sett mig. Jaha, sitt ner en bögn. Oh, damage! Jag går ännu mer. Nej, du tappar ner mitt grej. Nej! Nej, du tappar ner.
Vad har du gjort idag då? Du kan inte bara säga sitta på tåget. Det är inte så att du åkte ut, satt dig på tåget sen åkte hem igen. Den är laggare. Vad sa du? Ja, sedan vi var inte i stan och kikade. Det var en teaterpjäs faktiskt. Nice. Det är det jag menar, Anton. Vi ska gå på teater, men du bara nej. Nej, jag sa inte det. Nästan. Jag tror jag är förrädd alltså. Det är en av varningar i. Vad gör jag? Jag kommer här, ja. Jag är sjuk. Du är... Såg du det där? Du är död. Jag ställer en katt på köpet. Jag kommer att stå här och kommer att smajta. Men alltså, det är inte pungkula! Jag kan inte vänta. Kom igen in. Ja. Han stiger korv. han köpte en... korvrost, det är fan så taggad. Jag köpte en korvrost. Det är fan så taggad. Jag har faktiskt waste of money. Jag tror inte att det finns dyrare och bättre brödrost än den där. Det är inte den enda i världen. Jo, men jag har ju bara en att gå efter. The reviewer. Korvrost reviewer. This is the only korvrost I have. I have this called Ross Baker. Therefore, there are no better. Your opinion doesn't matter. Our team is the best. I have one plus. It's the best phone I've ever had. Doesn't matter. Jag trodde du sa det dags. Du ringde med allting. Nej, gjorde jag. Så. Ja. Nej. Nej, det gjorde så en gång förut. Det. Den stack jag. Nej, du ringde. Det är dags, så kom du aldrig. Hey, jag kom på annars på en bra idé, Anton. Va? Medan jag lallar på Gröna Lund, om inte ni kan komma in, då kan ni bara lalla i stan. Du, Kevin, William. Jag, Kevin och William, lalla i stan. Janne Granne heter. Jag sa det. Vad sa du? 90 kronor. 290. Oh shit, 290 du var. Tänk dig bära sten i en timme liksom. Vad är det för festival? Det är DJ, man, när man hoppar och dansar och kul. Vad är det för festival? Det är DJ. Du hoppar och dansar då. Du har betalat, du har betalat. Jag heter Jan-Erik, jag gillar att trycka korv. Nej, vi tar hon hos dig, säger hon. Ja, jag bara okej, okay, okej. Okay. Då tar du på golvet. Janne får reality check. Oh shit. Grabbar, jag är Mr. Klee. Vill ni se? Kolla min lya nu. Grabbar och grus, grabbar. Det är inte redo för det här. Alltså. Jag har städat som in i helvete, kan jag säga. Grabbar. Kolla här, kolla. Clean, grabbar. Kolla. Damn, va? Vad händer om jag TP'er? Går det fortare? Hallå? Mm, nej. Hallå? Går det här fortare? Kolla. 300 IQ. Oh, nej, men... Det gick ju knappt snabbare. What the fuck? Du måste testa det. Oh. Erövra som Bozi. Housewife. Det hade jag varit alltså, fett skönt. Spela lite LOL, ta hand om disken. Spela lite LOL. Ta hand om barnen. Det hade varit fett skönt. Jag ska spela League of Legends på rasterna. Skoldata. Familjen! Familjen! Åh, du är bäst! Va, jag gör han? Han hade en lantern som var till Narnia. Hur ska jag slå? Jag dog! Åh, din... No way! Vänta, gå upp i lane bara. What the fuck? Oh my god, vad? Det är så kul! Gå framåt Elias, där. Vi kommer dela XP här. Gå framåt. Nu, oj fan! Ingen är aldrig rädd om verkligen. What the fuck? Det är sjukt! Så är det sjukt. Gör det igen! Vet du vad det sjuka var? Han dubbelvede mig. Men det cancelar inte. Jag säger, vad är det? Ja, jag tänkte inte på att det kommer till minion. Kan det bli canon? Kan det bli canon? Jag kan bli canon. Rakan är missing så att du vet. Ja.
Bro, jag springer för mitt liv, bro. I smoke that coquinas, I don't need no coquinas, I don't need no computer, no notes, no curve, no professor. You gave me the mask, you will be a murderer.